Vilka är ni? Jag heter Melinda Samuelsson och det här är Hydra. Och jag är hemvärnssoldat. Okej, och vad jobbar du med civilt då? Jag jobbar som hundinstruktör och hundbeteendeutredare. Mm. Och varför gick du med i hemvärnet? Det var i första hand på grund av hunderiet. Jag ville utbilda min hund till någonting samhällsnyttigt. Och det föll då mellan räddningshundsekipage eller patrullhund. Och Hydra lämpades som patrullhund. Och vi går på den vägen, kom in i det gröna livet. Mm. Vad tycker Hydra om att vara i hemvärnet då? Hon tycker att det är jätteroligt. Hon älskar att jobba. Och i dagsläget kan hon inte se en grönklädd utan hon blir väldigt uppspelt och glad. Funkar det att få ledigt? Det funkar alldeles utmärkt att få ledigt. Vi planerar ju långt i förväg då mina kurser som jag kommer att hålla och mina privattränare. Jag ser bara till att inte vara bokningsbar de tiderna som jag ska iväg på övning. Mm. Och vad är det viktigaste med att vara hemvärnet tycker du? Det är att göra något nyttigt för samhället. Mm. Mm. Så vilka uppgifter kan en patrullhund få? En patrullhund kan få i uppdrag att spåra efter fiender i terrängen. Den kan få i uppdrag att patrullera ett område och markera på ljud- och doftindikationer. Den kan få i uppdrag att avsöka en yta och markera föremål som inte ska vara där, som någon kan ha lämnat efter sig. De kan även få i uppdrag att patrullera en lokal och tala om ifall det finns folk som inte ska finnas där. Eller in- och utgående spår helt enkelt. Och hur lång är utbildningen? Det är lite olika. Eftersom hon är den första patrullhunden som jag utbildar så var våran kurs som vi gick på ett halvår ungefär där vi varje helg sågs och tränade mot att hon skulle klara då slutprovet. Mm. Därefter så behövde jag utbilda mig till hundförare och gå min guff och bli soldat och dessutom ett HV-intro då. Så vi blev nyligen helt klara tillsammans. Hon blev klar för ett år sedan och jag blev klar för ett par veckor sedan. Och hur funkar det att jobba tillsammans i hemvärnet då? Det funkar jättebra. Hon tycker att det livet är superroligt, hon älskar att vara ute och hon älskar att jobba. Så det passar henne utmärkt. Skulle du rekommendera andra att gå med i hemvärnet? Absolut, det skulle jag absolut göra. Utöver att det är väldigt, väldigt roligt så är det en gemenskap. Man får jobba med kroppen, man får jobba med huvudet, man får lära sig samarbeta med folk. Det blir lite som ett socialt experiment som är väldigt givande. Man lär sig väldigt mycket om sig själv.